Hur känns det? Här får du lite mikrofon. Ja, det känns väl sådär. Jag gick över. Ja, men det är inte det farligaste, tror vi inte. Nej. Det handlar om någon minut hit och dit. Så ja. Att, låt oss prata om din rätt här nu. Ja. Men ge oss en liten bakgrund kring ditt val av rätten. Vad är det som har gjort att du har valt att göra den här? Jag valde mig för ripa för att jag fick det av en god vän som var uppe och jaga. Ja. Så jag fastnade lite för den här fermenterade vitlöken. Vi pressar den här. Som jag tycker är väldigt, väldigt härlig. Så det är också en väldigt umamirik rätt det här med svamp och rätt kraftig buljong med lite oxans lakris och som har lite tyngd i sig. Som passar bra med det vilda. Så där blir jättebra. Varsågod Anders. Och just med den rökta märgen så blir den fantastisk. Och sen så har du den där. Precis, en kräm på jordärtskocka och svart vitlök. Ja. Vilken är den dominanta smaken tycker du? Egentligen ingen som sticker ut. Det är lite lakristoner för att det finns i rödbetan naturligt. Och, lite. Jag måste bara fråga, hur kom du fram till att ripan ska tillagas i 60,7 grader och inte 8 eller 6? Ja, experimenterande. Och du känner att det är där den sitter? Ja. Och du har gjort den här ett antal gånger? Jag har lagat upp hela rätten. Du får hålla micken så. Också, så lite mer kraftig. Jag har lagat upp hela rätten tre gånger här på slutet. Ja. Och sen så har vi stått mycket med smakerna och, ja. Och testat. Den röker smak någonstans? Mm, i märgen där. Vilken var det? I märgen. Ja, märgen rökt. Nu är min tur att smaka. Vill du att den här egentligen ska vara blandas i? Eller man äter lite, ja, precis. Lite till sådär. Ja. Annars blir det så kladdigt i den här. Så. Otroligt kraftig och härlig smak på buljongen. Mm. Och vad ligger i själva kannan här då? Som... Det är lite kantareller, lite schalottenlök. Och champinjoner, timman. Hur man vill ni smaka här eller? Får ni inte? Nej, men de får ta på utställningsbordet sen. Just det. Ja, det var ett skämt. En härlig anrättning. Känner du dig nöjd med den? Förutom om vi bortser från tidsöverdraget. Ja, men smakmässigt så är jag nöjd. Det. Och den här, hur kom du fram till den här? Den är ju häftig det här tillbehöret, svarta purén. Jag letar någonting som neutraliserar lite den här vitlöks. Alltså, den fermenterade har ju rätt kraftig syra i sig. Men också en liten sötma. Så där vill jag ha någonting som gick ganska jämnt till den. Och balansera upp den lite. Så att, lite högre sötma av jordärtskockan och så. Det är väldigt många duktiga kockar som har gjort väldigt bra mat idag och jag tycker definitivt du är uppe där och slåss bland dem. Så stort grattis. Bra jobbat. Bra jobbat. Tack.